4230 eller 4227 i matte 2c. Ge förslag på 13 tal som kan beskrivas med logogrammet. Skriv talen i storleksordning. Så har vi 70 där. Där är 70. Det är 13, så det måste vara lika många på båda sida då. Så har jag 1, 2, 3, 4, 5, 6 där. 1, 2, 3, 4, 5, 6 där. Och första kvartilet hittar ni här. Den där är första kvartilet. Och även 1 ska det vara, Q3. Så, och det ska vi skriva. Vad blir det? Första kvartilet är 65. Och då kan jag skriva redan här att det ska vara mellan 60 och 70. Därför emellan dem är 60. Och tredje kvartilet är 80. Så har jag 80 där. Ja, det kan vara lite knepigt nu va? Därför att min också är 70 där. Det kan vara 65 och 65. Det går bra också. 65 och 65. Och alla jobbar det här. Om ni använder den här så allihopa. Den här måste vara 70. Men om vi ändrar den kanske så att det blir lite bättre. Så tar jag 65 där. Och 65 där också. Så blir det. Och den sen 370 där då. Och 80 har jag här. Så 80 där. Och den minsta ska vara 30. Den högsta ska vara 85, 87. 87. Och ni kan väl placera allting vad ni vill där redan. Så länge den är lägre än 65. Men högre än 30. Och den här kan ni göra 60, 66, 67, 68, det är också okej, lägre än den. Och sen 80 måste vara där, så har ni, 75, 76, 78, plus 82 kanske blir 160, och det blir bra. Mitten där är 80 och sen den här kan bli 85. Det är ett förslag. Det finns olika sätt att göra det.